Igen. Det här är Alejandro. Det är alltså inte mitt barn. Vi har varit väldigt nära vänner sedan jag var 7 år. Eller hur? Men vårt förhållande fick en knäck efter att vi hade besök av en man med en radioaktiv pistol som kunde läsa av grundämnen. Ja, det är sånt som händer när man jobbar med kemikalieböcker. Och Alejandros problem är hans PVC-ansikte. Det har gjorts mjukt med eftalater, sådana som är hormonstörande som går in i kroppen och härmar våra hormoner, sånt har vi hört om. Och sen har det stabiliserats med bly som gör oss korkade, infertila, ja, bland annat. Så, jag ska läsa lite ur första kapitlet som handlar om bly. Bly verkar ha en allmänt försegande inverkan på sin omgivning. Det märks till exempel på diskussionen om bly i jaktammunition och fiskesänken. Det är processer som har krupit fram i decennier utan att nästan någonting har hänt. 1991 beslutade faktiskt riksdagen om ett förbud i ammunition. Men jägarlobbyn förföljde det som arga taxar. Och när den borgerliga regeringen tog över 2006 så revs det upp innan den ens hade hunnit träda i kraft. Kvar blev bara ett förbud mot blyhagel i våtmarker. Miljöminister Andreas Carlgren motsatte sig även en skatt på blyammunition. Han kom överens med jägarna om att de istället skulle informera om blyets miljöproblem och verka för att minska det frivilligt. Morot hellre än piska, sa han glatt till TT. Så jag ringde upp Svenska Jägareförbundet och den ansvariga där som jobbar för att bly ska få vara tillåtet. Men när jag frågade vad han själv jagar med så har han slutat jaga med bly för att han vet att det kommer in bly i köttet och det vill han inte bjuda sina barn på. Bly, oftalater, butylfenol, diklorbensen och hur många till? Ja, när EU:s kemikaliemyndighet hade genomfört förregistreringen inför implementering av kemikaliepolitiken REACH 2008 så omfattade den över 140 000 ämnen som används i mängder över 1 ton per år inom unionen. Det skulle ta ungefär 40 timmar att räkna upp dem i den här takten. Vi skulle vara färdiga tidigt på söndag morgon. Och att ett ämne är registrerat betyder bara att det finns uppgifter om det i en databas i Helsingfors. Den informationen är tillgänglig för alla och i praktiken obegriplig för nästan alla. Några resurser för att göra den användbar för vanliga konsumenter finns inte. Ska det bli fråga om restriktioner måste ett ämne anmälas till den så kallade kandidatlistan och det kan bara kommissionen eller en medlemsstat göra. Att räkna upp de kemikalier som EU:s kemikaliepolitik REACH hittills har stoppat eller begränsat skulle i den här takten ta 6 sekunder. Ja, det visade sig att Alejandro inte var ensam. Det var många grejer i mitt hem som jag inte kunde lita på. Till exempel min Gore-Tex-jacka. Och jag visste väl på något sätt att Gore-Tex kanske inte var så bra när jag köpte den. Men jag tänkte ändå att så farligt kan det inte vara. Och ungefär så verkar företaget Gore-Tex också tänka. Ja, på sin hemsida utnyttjar de den diffusa gränsen mellan hållbar utveckling som i får inte jorden att gå under och hållbara produkter som i håller i många år. De öser på med svårtolkade fraser som produkternas hållbarhet utgör basen för vårt ställningstagande. Men bland det där sitter i alla fall en rak fråga bland de här vanliga frågorna. Är Gore-Tex-produkter miljövänliga? Och svaret blir ja, på grund av deras långa livslängd. Ja, det är inte så mycket som är så hållbart att det håller ända vägen upp till Arktis. Från fisk till säl och vidare in i isbjörnarna.
ständigt dessa isbjörnar. De har inte bara otur med klimatförändringarna. De har otur med att havsströmmarna går från Europa till Arktis och med att de är högst i näringskedjan. När ämnen som PFOA går in men inte ut blir fiskarna mer och mer PFOA-stinna, för att inte tala om sälarna och de arma isbjörnarna. De blir som batteriholkar som bara fylls på och aldrig töms. Jag har kämpat mig igenom en tjock rapport om perfluorerade ämnen i Arktis. Sida upp och sida ner av platser och djur där perfluorerade ämnen har hittats. I avlägsna sjöar, i havsvattnet, mitt ute på ishavet och i grönländsk snö. Snart kanske grönländerna får ett nytt ord för snö. Den hala perfluorerade. I uttrar, sälar, fiskar och ända in i de minsta hoppkräftorna finns de där fruktade fluorföreningarna. Forskarna har på något sätt lyckats obducera en hoppkräfta som väger 2 milligram. Och av de där 2 milligrammen var ungefär 4 nanogram PFOA. 2 miljondelar kanske inte så mycket, men de finns ändå där. Och när man börjar komma upp i isbjörnslevrar, då blir halterna många gånger högre. Mängder av olika siffror från levrar på olika platser. Man börjar undra hur många isbjörnslevrar som EU-kommissionen kräver för att känna sig trygga med att förbjuda PFOA. Man börjar undra, när är vi tillräckligt säkra? Ja, nu är det ju så här att man kan inte räkna med att osäkerheten försvinner bara för att man använder fler försöksdjur och använder fler experter. Och ta det här exemplet, alltså, trots 14 dyra långtidsförsök med cancer, trots 8 såna här avancerade epidemiologiska studier, 30 kvalificerade riskbedömningar, så kunde forskarna ändå inte enas om var den här farliga gränsen låg. Alltså, den skilde 1 miljon gånger. Är trikloretylen farligt? Ja, vi måste testa mer för att få reda på det. Och när har ni testat tillräckligt? Aldrig. Ja, det här med trikloretylen, ja, det handlar ju precis om det att beslutsfattarna, de misstolkar ju de här slutsatserna från forskarna om det här med obevisad farlighet. De tror ju uppenbarligen att frånvaron av bevis är samma sak som att någonting faktiskt är säkert. Och när det är ju så, när bevisbördan ligger på den drabbade och inte på den som förorenar, ja, då konfliktar ju god vetenskap med skyddet om allmänhetens hälsa. För att det är ju faktiskt så att det är mer sannolikt att vi friar farliga ämnen än att vi fäller ämnen på falska grunder. Jag ringer upp en tillverkare av bakplåtspapper med en beläggning av PTFE, alltså typ teflon. Av humanitära skäl så får han vara anonym. Magnus får spela honom. Varför vill man ha typ teflon på bakplåtspapper? Går det inte bra med smör? Ja, men vi kan ju använda de här produkterna väldigt, väldigt länge. Jag menar, tänk annars, alltså, du skulle börja köra till soptipp med en mängd av papper, alltså med sopbilar som går fram och tillbaka. Enligt rapporter som jag läst så kan det ryka PFOA från en stekpanna. Det borde bli samma sak med bakplåtspapper, eller? Nej, inte PFOA. Nej. Alltså, i fabriken då kan det ju läcka lite PFOA. Alltså, men sådana färdig PTFE, men det är ingenting. Alltså, du kan gräva ner i 50 år och sen kan du ta upp det igen. Och så har inte hänt någonting. Okej. Okay. Men om man nu inte gräver ner det utan hettar upp det, som på ett bakplåtspapper? Alltså ja, men tandkräm med fluor, alltså det är vattenlöst fluor som man stoppar in i barns munnar. Det tycker jag att man ska titta på. Det tror jag är mycket värre. Men i tandkräm är det ju rent fluor. Problemet är föreningen mellan kol och fluor som blir organisk och som till exempel stör hormoner. Nej, men alltså äter du plasten PTFE sån här teflon, den kommer in i dig och så kommer ut precis likadant. Och det finns inte faktiskt ett enda rapporterat dödsfall av det. Så, alltså du tittar helt fel.
Okej. Men det är ändå cancerframkallande enligt amerikanska naturvårdsverket till exempel? Nej, men jag tycker du ska läsa rapporten om PFOA som vi eller DuPont har skrivit. De som tillverkar teflon. Ja, många rapporter blir det. Om man söker i en vetenskaplig artikeldatabas efter uppsatser om ett enda av de främmande ämnen vi har i kroppen, bisfenol A, och avgränsar den sökningen till de senaste 5 åren, så kommer det ut en lista på 1582 titlar. Var och en resultat av månader eller år av forskningsarbete. Det är arméer av forskare som hänger i hasarna på den kemiska industrin. I kapp kommer de inte. Trots att man tycker ibland att det borde räcka med en enda av de här finstilta artiklarna för att förändra den politiska agendan. Som till exempel när den amerikanska vetenskapsakademin bedömer att 3% av alla utvecklingsstörningar i hjärnan kan bero på miljögifter och 25% på en kombination av kemikalier och ärftliga faktorer. Som när Landrigan och Mjodovnik drar slutsatsen att den blyade bensinen kostade 2 generationer människor i industriländerna mental kapacitet motsvarande 5 enheter på IQ-skalan. 100 miljoner människor drabbades bara i USA. Eller som den 1583 artikeln om bisfenoler publicerad i somras, där forskare vid University of Missouri visar att mushanar som exponeras för bisfenol A under fosterutvecklingen får svårare att attrahera honor. De får svårare att hitta partners när de blir vuxna. Honorna väljer bort dem. De har inte lägre halter av manliga könshormoner än andra mushanar. Men deras beteende sannolikt är stört på något sätt som bara mushonor kan känna av. Är det här en kuriositet? Eller är det en första glimt av ännu en krets i det kemiska inferno vi håller på att skapa för oss? Forskarna nöjer sig med att konstatera att de halter av bisfenol som musmammorna utsattes för ligger ungefär i nivå med vad som finns i oss. Samt att deras resultat har, citat, vittgående konsekvenser för andra arter, inklusive vår egen, slutcitat. Vi tycker det finns all anledning att göra som bombfällaren Josarian i Josef Hellers moment 22, att ta allt det här personligt. Ingen försöker förgifta mig, men jag lever i en värld som förgiftar alla. Och vad är det för skillnad? I havet av forskningsrapporter fastnade jag för en japansk som visar att bisfenol A orsakar depression hos råttor. Hur möter man överhuvudtaget depression hos råttor? Hos människor är symptomen på depression till exempel en känsla av att vara illa till mods, känsla av att ha en hopplös framtid, självmordstankar. Det här experimentet måste utföras av fantastiska råttpsykologer. Men när jag läser rapporten visar det sig att forskarna kastade 96 råttor i vattnet. Och de som inte kämpade för sitt liv hela tiden och försökte hålla huvudet över vattnet, de klassades som deprimerade. Det låter som en ganska grov form av depression, men det är tydligen standardmetoden för att mäta depression hos laboratoriedjur. Och råtta efter råtta kastas i vattnet, men myndigheterna verkar aldrig få nog. Kemikalieinspektionen konstaterar i sin rapport om bisfenol A att det inte finns tillräckligt forskningsunderlag för att förbjuda det annat än i nappflaskor. Mm. Ja, men då känns det som att vi kanske borde börja hantera risker på ett intelligentare sätt än att plåga möss i oändlighet. Jag menar, i vardagslivet, tillbaka, vi måste ofta ta beslut på de här fakta vi har och så måste vi leva med en viss osäkerhet. Vi vet alltid att tiden eller resurserna, de är alldeles för knappa liksom för att liksom få fullständig visshet. Läkarna kan inte stå där och diskutera medan patienten dör. Och det är normalt att vi, i sådana fall tar vi det normalt det säkra för osäkra. Vi tillämpar försiktighetsprincipen och substitutionsprincipen. Vi väntar inte på vattentäta bevis innan vi agerar. Vi väljer inte möjligt farliga alternativ om det finns ett säkrare. Men ta det här, liksom. Bara det faktum att vi hittar vissa industrikemikalier liksom, i var man så här. Det borde väl vara skäl nog för att fasa ut dem. Inte behöver vi gå omvägen för en massa tester för att konstatera samma sak. När nu verkligheten ändå är så tydlig den kan bli. Och kom ihåg att kemikalier har inget egenvärde faktiskt för användaren. De används för att fylla ett behov eller en funktion. En kemikalie är bara en av många möjligheter för att lösa ett problem. Och lösningarna kan alltså lösas på olika nivåer beroende på hur problemet ser ut.
Istället för att byta ut en kemikalie mot en annan kan det handla om att byta material, modifiera produkter, förändra system eller till och med hela kultur eller vanor. Så att vi behöver faktiskt också visioner om hur framtidsprodukter ska designas och hur de ska se ut. Och det kan inte bara stanna med att vi ska få bort ett antal fåtal kemikalier eller försöka skapa någonting riskfritt. Det är liksom dags att börja fundera på våra produkter. Katter och spädbarn är så uppenbart oskyldiga. De har inte köpt några Gore-Tex-jackor och de har ingen aning om vilka gifter som svävar omkring i luften de andas. Men egentligen så vet ju inte vi andra det heller. Vi har inte valt att andas in cancerframkallande och hormonstörande ämnen. Och vi förstår inte heller så mycket av vad som pågår i det osynliga omkring oss. Jag förstår i alla fall inte så mycket mer än när jag gav mig in på det här. Mer än att det inte är lugnt. Att jag inte kan luta mig tillbaka och tro att saker är under kontroll. Att giftiga ämnen är förbjudna och att gränsvärden är tillräckligt låga. Dammkornen glittrar inte längre så vackert när solen lyser in genom fönstret. De har blivit små ufon lastade med ftalater och flamskyddsmedel. Jag kisar misstänksamt men måste fortsätta andas in dem.